Brasilien är ett land vars ekonomi växer väldigt fort just nu och inte minst gäller det områden som tidigare kallades favelor. Här är en som heter Vidigal och under de senaste åren så har den här områdena genomgått en stor förändring där man har satsat mycket på att dels få bort kriminaliteten men också att ge människor möjlighet att faktiskt få gatuadresser, tillgång till sjukvård och skola. Samt att man har sett till att få igång annan infrastruktur också. Till exempel livsmedelsbutiker som har funnits här tidigare men har haft väldigt svårt att få fram varor. De har nu mycket lättare att få fram varor i och med att det finns vägar som inte fanns för bara 20 år sedan. Här besöker vi en butik som ägs av Hermero och brasilianarna gillar djur. Och man har mycket husdjur, katter, hundar men även höns. Och hönsfoder är en produkt som är stapelvara egentligen i alla livsmedelsbutiker i Brasilien. En annat viktigt område för rioborna, eller carioca som de kallar sig själva, är ju förstås frukt och grönsaker. Med ett enormt sortiment utav både sånt vi känner igen, äpplen, lime, ananas som de kallar för abacashi och sen så många olika citrusfrukter. Majs, grönsaker, potatis inte minst som är en stor produkt. Bananer, många olika sorter både för dessert och kok. Samma sak så finns det mango utav väldigt många olika sorter. Både för att göra juice, för att laga mat på och för att äta. Drycker, öl, en stor dryckesgrupp i Brasilien. Man har ett flertal bryggerier som företrädesvis brygger ljusa, alkoholsvaga lageröl, vilket passar bra i ett varmt klimat. Och viktiga stapelvaror i övrigt är ris, som är en av de viktigaste varorna. Man äter mycket ris här tillsammans med bönor man kokar sås på. Och sen en klassiker till det är också då carne de sol, det vill säga soltorkat kött. I den här butiken så kan man då på morgonen innan kunderna kommer så går det bra att hänga upp en halv gris eller en halv ko här på köttkroken och stycka den. Och sen hamnar den då det färska köttet i den kylda köttdisken och ovanpå ligger då olika former av torkat och saltat kött. Till exempel grisfötter som man använder i olika rätter. Just det torkade och saltade köttet är ju väldigt vanligt i Brasilien och av tradition så har det varit lätt att lagra i ett land där klimatet är varmt och fuktigt och man har inte haft speciellt många kylskåp tillgängliga. Och mycket kött på liten yta. Det är trångt i butikerna i Vidigal som är en av Rios över 1000 favelor och en av de 250 som har genomgått det här programmet då för att göra det legalt och lagligt. Men precis som hemma här så är utrustningen modern. Man har jobbat med streckkoder, kortbetalningar och den sortens moderniteter som vi har hemma också förstås. Strax bredvid Mr. Mero, det tog en kvart att gå, så hamnade vi hos Super Rede. En riktig entreprenör, herr Rede, som har en betydligt större butik. Han har drivit den i nästan 40 år här och det är ganska stor yta för att vara i det här området och han har byggt väldigt mycket på höjden. Så att man får jobba hårt på att bära varor upp och ner inne i huset där. Men det går att komma fram till butiken med lastbil. Och precis som här så är det samma sortiment. Mycket kött. De här stora grilldetaljerna vi ser nu är ju för barbecuen eller churrascarian som de kallar det. Att man långsamt grillar stora köttstycken under kanske 12-14 timmar för att få den riktigt fina smaken. Som har blivit populär här hemma i Sverige också på sistone, inte minst de senaste åren. Som sagt var, mycket grönsaker. Potatis är en väldigt viktig basvara också och snyggt exponerad, säljer den bättre. En överblick utav Superreda här på bottenplanet här där de har merparten utav sitt sortiment. Det finns lite mindre på en våning upp men det mesta säljs ifrån det här.
Två våningar upp hittar vi det egna bageriet som varje dag bakar över 3000 bröd till den egna butiken som man säljer. Bröd har inte av tradition varit en stor produkt i det här landet, men det växer mer och mer. Högst upp, det mest högst upp i butiken hittar vi lagret. Brasilien har tradition haft mycket inflation, varför stora varulager är ett sätt att säkerställa att man kommer tjäna pengar även i framtiden. Och på den näst översta våningen i det här huset så finns en annan möjlighet, och här finns då ett gym, och det är både för medlemmar men det är också för alla anställda i butiken som kan gå hit och träna gratis. Liksom att de som jobbar här även kan få äta lunch och frukost på butikens bekostnad för att man ska orka med och jobba en hel dag. Och allra högst upp i Superrede så finns det då möjligheten att få både 15 kubikmeter vatten och ett elkraftverk så att du kan rädda kylar och frysar om det skulle bli ett strömavbrott. Mycket intressant och fascinerande att få ta del av de här butikerna. Vi tackar för de besök vi fick göra.